Varför är du naken fis? Tjena fisis! God morgon, god morgon! Du, har du stängt in mig här? Ja. Tilly, får jag komma förbi? Ja. Japp. Du jobbar som dörrvakt. Och din kompanjon har du med dig där också, se. Tjejer! Vad är det för dag idag då? Avslutning! Avslutning! Och det är fredag! Fredag? Va? 2-1! Avslutning och fredag! Gud vad lyxigt vi ska ha! Får jag se på din klänning, Miley? Jättefin är du! Jag ska ha skolan också. Mamma! Om Lucy! Får jag kolla? Att du också är så gullig börna! Ja, ni är jättefin. Får jag se på dina skor? Wow! Mamma. Nia slutar förskoleklass idag. Ska ni gå ner och sjunga lite idag? Ja. Ja, du ska få dina blinksandaler. Jag ska sjunga. Det är spännande. Du har ju en jättespännande helg framför dig. Ja. Ska du berätta vad du ska göra? Imorgon, då är det lördag. Mm. Då ska jag sova över på min gympa i Västerås. Precis, idag har du avslutning med skolan. Vi tänkte att du ska få bestämma maten idag. Och imorgon kommer jag köra in dig till din gymnastik. Klockan 8 på morgonen redan. Ja. Du ska ha gymnastikläger med övernattning. Där ni ska kanske bovla, äta tacos och träna stenhårt. Nej! Jo, så ska ni sova där till söndagen. Så kommer du träna hela dagen på söndagen tills jag hämtar upp dig på söndagen. För vad ska du göra då? För då, på söndagen. Har du glömt bort? På söndagen? Ja, du fick ju din nya dräkt igår. Då ska jag tävling! Då ska du ha gymnastiktävling med truppen för första gången. Truppgymnastiken. För du har ju börjat, förutom AG:n som du kör 5 timmar i veckan, så har du börjat på en tävlingstruppgymnastik och kör med dem 4 timmar i veckan också. Så nu har du träning 9 timmar i veckan. 4 dagar i veckan. Det är helt galet mycket gymnastik som du har nu. Kul. Så du är ju värsta, bästa helgen framför dig nu. Nu måste vi sätta igång då. Jag ska snart skjutsa dig till skolan, så ska du gå ner. Wowie wow wow! Vilken tjej! Kolla här! Oj, åkte den ner. Tror du kommer kunna ha den där utan att åka ner? Vill du ha den ändå? Jo, men jag måste göra min. Du får dra upp den lite. Hej tjejer, vad fina ni är! Vad ser jag klä? Wow! Du har gjort den där fina istället. Då kan du sätta på den. Ja, då tar jag hem min tråkiga. Men snyggt! Den var fin! Du kommer säkert göra det nästa år. Då har vi släppt av Nia på hennes första skolavslutning. Så ska de ta en promenad ner och sjunga. Jag ska hem och lämna bilen, hämta upp de andra tjejerna och Jack. Och sen ska vi ta en promenad ner och kolla på när Nia kör sin lilla tröddelut. Miley har jag med här också. Då drar vi! Du behöver inte ha fotbollen med dig, va? Nej, ska vi ta den? Lägg den på gräset. Kör vi. Nu är det sommarlov. Där kommer Nia. Är ni fina?
Säg hej då, Frida. Är det bra, Tilly? Mm. De är duktiga. Vem ska ni få ge den där till då? Mia. Håll upp den för att se, Lo. Tror du hon kommer bli glad? Mm. Det tror jag också. Vi måste gå och leta rätt på henne. Och ni ser till om ni ser henne. Var kan ni vara? Hej! Kolla! The great yellow sun is reflecting in your deep blue eyes. The day has begun. You spin around. And I see you shining every color, resting your head in my arms. You sing la la la. Faktiskt inte ramlar i till dig. Tänk om det kommer en krokodil och tar tag i din hand. Nej. Nej. Finns väl inga krokodiler här? Nej. Jag tar den din hand. Jag biter dig. Det kanske biter dig. Ja. Ja. As long as you're with me. Ja, du pratar mycket nu. Stol. Den är stor. Nu är det sommarlov på riktigt. Glada barn, fint väder. Spring och göm er! Spring, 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 spring! Hur länge ska du räkna till då, Miley? 30. Nu kommer vi! Tror du de har krypt in i busken? Oj, här inne prasslade det. Här prasslade det massor. Där sitter några trycker. Hittat! Här är han, här då. Nu ska vi hitta några. Hittat! Jag är en staty! Är du en staty? Ja, vilken fin staty. Varför springer Tilly runt nakenfisen för? Hallå, Tilly. Varför är du nakenfis? Du vet om att de har avslutning nu, va? Han måste inte springa runt helt. Ja, Tilly ska ha avslutning snart. Vet pappa om att du springer runt nakenfisen? Tilly har gått och klätt av sig alla kläder mitt under avslutningen. Kom igen då, Miley, ta nu tänkte jag att du ska få välja mat eftersom det är avslutning. Vad vill du ha för mat? Jag vill ha sushi. Sushi. Och för att till och Lo kanske inte tycker om sushi, så då får jag lite pizza tillsammans. Okej. Okay. Okej, okay, jag kommer ta sushi. Ska vi ta kort på alla kusiner? Alla kusiner som har fått sommarlov sträcker upp en arm. Pussar du till Lo? Nej, Lo. Där kom Lo. Vad gjorde du då? Ja, där ligger du. Är du trött, Lo? Ändrade planer. Blev inte sushi och pizza. Vi åker ner till golfen istället.
golfrestaurangen. Golfrestaurangen och äter mat där. Mamma, kan vi hämta mina golfklubbor för jag vill spela golf? Ja, kanske det. Kan vi? För jag har ju... Ska du berätta vad det där är då? Kommer posten idag? Det här passar över här för du och pappa ska gifta er. Precis, hindersprövningen inför bröllopet i Cypern kom. Får vi se om vi blir godkända då? Hoppas det. Jag hoppas det. Annars blir det ingen Cypernresa. Jo, det blir det. Värsta golftjejen. Är det sant? Coolt! Vi har en liten sömntuta. Var det kallt mycket? Helt slut efter dagen. Sista destinationen på sommarlovsfirandet. Du är helt blöt. Vad ska du göra nu? Från femman? Nej, vågar du det? Okej då, spring dit för lämna. Får jag se? Ingen minst en fegis. Hade jag aldrig vågat. Då får vi hoppa ner och rädda. Snyggt, Miljan! Får jag se dig, Elias? Snyggt! Gud vad modiga ni är, killar. Var det läskigt? Nej, ni är så modiga. Kommer upp, Elias. Bra!